Hej mina vänner! Idag ska vi iväg och göra någonting helt annorlunda. För er som känner igen bakgrundsljudet så är det alltså Folkabussen som vi åker i. Men idag ska vi ner och göra lite reparationer på det vi kallar, det vi har förmånen att kalla våran sommarhusbil. Vi har alltså en större Adria husbil som huserar hela familjen. Ja. Där har vi fått lite trassel med kylskåpet. Och det har vi tänkt att ge oss på att försöka fixa och byta någon givare av något slag. Vi gillar ju att mecka, så den här helgen blir full fart på Adria. Och så passar vi på att få åka lite folkvagnsbuss i alla fall. Det är trevligt. Det vi måste ta bort är alltså de här luckorna för att komma åt kylskåpet på baksidan. Sen ska vi även gå in på insidan och lossa lite grejer. Då tar vi fram en liten trappstege här så vi kommer upp. Och här är det små slides som man slidar undan så här. Släpper de här. Då har vi fortfarande vinterbrickorna kvar på. Så då lär vi upp här och kika. De här brickorna sätter man på vintern för att hindra kallras. Vi letar lite efter den manicken som vi ska byta för att se om vi har någon jävla feeling på var vi ska sitta. Innan vi börjar riva i bilen så ska vi checka att vi har rätt grej. Lite learning by doing blir det faktiskt. Där ser vi några symboler om vi tittar på den här. De där är bäst att följa. Med andra ord, ta bort 230 volts anslutningen och där har vi ingen ikopplad. Om vi tittar där. Och sen står det faktiskt också att man ska lyfta polerna på batteriet. Av någon anledning så står det att man ska lyfta både plus och minus. Och det är säkert för att säkerställa att om man inte vet vilken plus och minus är. Men vi gör som vi blir tillsagda, följer instruktionerna, lyfter bort plus och minus på batteriet. Här på våran har vi batterierna här nere. Där har vi tagit bort pluspolen. Vi tar också bort minuspolen. Så. Batteriet är frilagt. Om man inte gjort det här förut så får man ta det lite pö om pö och se vad som döljs bakom de här luckorna. Så. Där kan vi diska sen. Där sitter det säkert två stycken sensorer till den där. De där känner vi igen. Det är bra. Ska vi nog bryta de här multikontakterna där nere också. Nu ska vi ha lite verktyg till det. Avbitare fick vi inte med oss. Så då får vi prova att klippa med en plattång. För att se hur bra det går då. Man kan tvista av den här. Ja, det kan man. Det sitter ett litet buntband här garanterat för att säkerställa att kopplingen inte glider isär i en framtid. Så det där lilla buntbandet får vi ersätta sen. Tanken att släppa allt det här har ju att göra med att vi ska plocka fram kylskåpet inuti bilen. Så. Och då vill jag ha allt det här löst. Sådär, så att vi fast skruvarna igen på sina ställen så vi vet var de ska vara. För säkerhets skull här nu så ska vi ta och mäta lite grann så att vi är säkra på att vi inte har någon ström här i. Nu är vi strömlösa. Vi säkerställt det. Sen ska vi väl ta bort gasolen också. Nu ska vi göra en test här på ögonmåttet och se om det var en 14. Mäckar man inte så ofta så blir ögonmåttet lite sämre på vilka verktyg man behöver. Så därför är det... det är superdåligt! Jag kan tala om att det är en 17 i alla fall som man ska använda för att släppa gasolanslutningen.
Och flaskan är ju också avstängd då för att vi ska säkerställa att det inte finns någon. Det kommer det säkert lite gasol här också. Jag kom på en grej i och för sig. Gå in i bilen och kolla så att skjuntan under kylskåpet, eller vad kallar vi det? Det finns ju tre avstängningskranar under kylskåpet. Så vi kan kolla att de är avstängda. Och det var de. Så. Det kan också vara en dubbel feature, om man säger så. Att man även stänger av gasolen, men även stänger av de tre gasolkranarna som är under kylen i en sån här 687-matrix. Då ska vi se. Det vi ska göra nu är att pilla bort de här plastpluggarna som sitter i kanterna på kylskåpet. Och vi ska se, sitter det några sådana här uppe också? Ja, det kanske det gör. Vi får se om de där även har involverade i det här. Och sen ska vi plocka ut kylskåpet för att komma åt den här lilla manicken som vi ska byta. Vi kan prova att göra en liten ja, pall här nere så att jag kan ställa kylskåpet på när det ska dras ut. Då ska vi se om vi kan pillra bort de där kåporna. Jag hittar någon slags skruva här i eller någonting sånt. Det finns ett litet hack i de här så att man inte behöver ha sönder dem. De här fyra som sitter här inne hade ingenting att göra med själva losstagningen av kylskåpet. Kylskåpet sitter jättehårt fast, eller det är nog nästan sugpassning på kylskåpet, så det är bara våld som gäller för att få loss det, så att säga. Jag hittade en liten pall som var alldeles lämplig, som matchade höjden inne i husbilen här. Så nu är kylskåpet löst. Så nu ska vi kika på vad det faktiskt är som vi ska fixa. Anledningen till att vi river ut kylskåpet på våran husbil här, det har att göra med att kylskåpen som är i husbilen kan man slå på automatik. Och det innebär att den kan gå på gas, den kan gå på 12 volt och den kan gå på 220 volt. Och det konstiga i våran bil, det är att den gick inte på 220, men gas och utåt gasol och 12 volt gick den alldeles utmärkt på. Vi ringde och pratade med verkstaden och diskuterade lite med dem, och de sa att det är en, ja, jag vet inte riktigt vad den kallas. Det är en känselkropp så att säga, som brukar gå sönder på de här bilarna. Så vi köpte en sån för en, den kostar 500-600 kronor. Och jag tycker det är lite intressant att göra de här reparationerna själv. Så jag kastade mig på det och gjorde det vi ser bakom oss, att plockade ur kylskåpet. Så vi ska prova att byta den här lilla manicken då. Och för att komma åt den, så måste vi då alltså, som vi har gjort här hittills, ta ur kylskåpet. Sen måste vi börja demontera. Måste jag börja demontera lite grejer på baksidan av kylskåpet som nu är inne i husbilen. Så det vi ska göra nu är att vi ska plocka av den här skölden här, och sen är det isolering här innanför. Då ska vi börja strippa det och se om vi ser den här manicken som jag ska byta ut. Och då har vi spänt loss den här skölden. Den har ett litet trick att man klämmer på den bara och så släpper de här klammerserna. Sen har vi lyft av det här och nu ska vi kika. För nu ska det bli spännande att se om vi har fått rätt grejor eller inte. Och det här, mina vänner, är alltså prylen som ska bytas. Så nu ska jag in i bilen igen och kolla. Det kändes som att det satt flera sådana här. Ska försöka bena ut vilken det här är. Vi återkommer. Det sitter buntat också med buntband och säkerställt så att allt ska hamna rätt här. Här var en liten intressant grej som jag letade efter, för på den. På den här så satt en liten blå markering. Vi kan få den att fokus här. För på den här så satt en liten blå markering. Den är ju faktiskt riktigt skönt att hitta här också. Så man vet att man är på rätt spår och inte kopplar fel.
Nu ska den här pillas ur och ersättas med den nya. Då har vi pillrat lös den här, så nu har vi den lös. Här. Så nu gör jag så att jag låter den här hänga här. Och sen hänger jag in den nya och kopplar in tråd för tråd. Men innan det så ska jag gå och tvätta händerna. För att ha en husbil som, där allting är ljust och gå med skitiga händer, det är ingen bra idé. Så mot tvättstället. Som jag skrev på mina egna sociala medier alldeles nyss, så är jag helt utanför komfortzonen just nu. Jag gillar inte att koppla elektriskt. Och den andra sidan, fördelen att jag inte gillar och känner att jag inte kan det riktigt, är att jag är väldigt försiktig och gör precis som man blir tillsagd. Så det som ska göras nu är att nu ska den här känselkroppen som ska ersättas, monteras och kopplas in. Så vi håller tummarna och rullar på. Och för att få loss skruvarna här så var det faktiskt en Torx på de här skruvarna som ville ta loss det. Nu sitter den nya sensorn på plats där, så nu ska vi kabla upp eller köra buntband och säkra upp hela den här installationen. Sen är det montering tillbaka med allting igen. Och nu ska alltså alla skruvar tillbaks igen för att få den här lilla rackan och sitta fast. Skåpet är inpuffat, jag kollar på baksidan så att alla elektriska anslutningar ligger rätt. Jag siktar lite här så att jag ser att jag är på rätt ställe med skruven. Det är ganska bra att ta lite referenser från början så att man vet att man har hamnat på rätt ställe. Sen behöver vi inte dra överdrivet hårt på de här skruvarna, för det är ju lättvikts plywood i våra bilar, så det ska man vara lite försiktig med. Intressant tycker jag, det som jag sa initialt sett, att kylskåpet faktiskt hålls kvar av 6 stycken träskruvar som sitter skruvar i stommen som är lättvikts plywood. Ska man vara lite negativ så kan man ju fundera vad som händer om man skulle krocka med en sån här. Utan att vara helt säker på att det här fungerar nu, så kan jag tala om för er som funderar på att byta den där givan själv, eller som tycker att verkstaden kan få göra något annat. Eller bara är lite upptäcka sugna och testa någonting. Men jag kan tala om att det är ingen konst överhuvudtaget att göra det. Utan det är en ganska rätt fram mekanik. Och koppla isär de elektriska grejerna också naturligtvis. Nu ska vi gå till utsidan igen. Ansluta det elektriska, ansluta gasen. Sen imorgon blir det nog ta lite såpvatten och kolla så att gasolen är tät. Alla de detaljerna. Så nu, till utsidan. Då ska vi se, så gör vi ordning lite såpvatten här för att läcktesta. Det kan ju också vara bra när man håller på med gasol och el sådär och kolla var de här grillarna finns någonstans. Då lägger vi lite såpvatten på alla skarvar som vi har skruvat upp. Jag ser om det är någonting som bubblar här. Det här är väl i stort sett de verktyg som behövdes för att byta den givaren på kylskåpet i husbilen. De här två nycklarna där, de är för att släppa gasen. Några av skruvarna är Torx, det är alltså T15. Skruvarna in i kylskåpet var vanliga stjärnskruv eller posidriv. För att få bort plupparna så är det en vanlig plattmejsel. Och sen var jag lite feg och tog en skiftnyckel för att få loss den lilla skruven längst ner på värmeskölden på avgasröret på kylskåpet. Och sen
en multimeter och bara för att kolla att vi var strömlösa. Nu var ju 220 inte kopplad i bilen, men jag ville också säkerställa att inte 12 volten låg på. Så det var det hela i verktygsväg. Då har vi provkört allt som har med gasen att göra. Vi började med att slå på gasen ute på flaskan, nollställa krocksensorn, slå på gasolen under kylen, slå på gasolen både för kylen och för spisen. Jag brukar alltid börja testköra spisen när jag kollar att gasen är igång. Spisen är körd. Kylen är körd på gasol, gick ut på utsidan och stoppade in 220 volts landströmmen och kylen slog över på 220 volt och när jag tog ur den igen gick det över till gasol igen. Alltså fungerar automatiken. Så vi får gratulera oss själva till en bra reparation. Hoppas att den här videon kan ge er lite information om hur man gör. Nu är just det här i en Adria 687 Matrix som vi har och ett Tetford kylskåp. Men det beter sig säkert ungefär likadant i era andra bilar. Så tveka inte att ge er på det här. Jag har inte gjort det förut. Men är man försiktig, mäter sig fram, funderar lite grann. Så är det ingen konst att fixa själva. Lycka till!